liten då var Ingmar Stenmark stor idol. Då fanns bara två kanaler och ingen parabol. Och när Ingmar grejat portarna och bästa tidmål, då tyckte man att det var speciellt att vara svensk. I skolan fick man lära sig att veta hut och att Karl den XII tog sin här och reste österut. Och när ryssarna fick smaka på vårt svenska stål och krut, då var det som man ryste, tänk ändå att han var svensk. Kontroversiellt. Och broderskapet finner man är internationellt. Med fosterlandsintresset är det ganska illa ställt. Och inte är det något särskilt med att vara svensk. Mot sol och palmer bytte jag bort vår kalla nord, men en snövit jul återvände jag till fäderns jord. Till köttbullar och nubbe och vårt svenska smörgåsbord. Då mindes jag igen vad det stort att vara svensk. För ingenstans i världen ser man maket till natur. Här kan man ostört vandra mellan björk och gran och ful. Värnar våra skogar och tar vård om våra djur. Är det konstigt då att man är stolt att man är svensk? Bortom våra gränser lever världen i konflikt. Att vara föredöme, det har alltid varit vår plikt. Det finns en svag förhoppning om en slutlig fred på sikt. Om världen ändå bara vore lite mera svensk. Om världen ändå bara vore lite mera svensk.